Okej, det här är väldigt allvarligt. De här systrarna har helt tappat kontrollen över sina inköp. Det här är det värsta jag sett. Jag ska ta honom lite. Ja, gör det du. Men snart kommer han lite. Äckligen. Och vet du vad, Marita? Du ger fan i att ragga på honom den här gången. Ja. Nej, vad fan. Inget fläskkött har vi. Det blir inga julfirande. Vi får svälta. Men ta det lugnt. Stå inte ner om bölen. Håll käften på dig, Särik. Okej, hej. Magnus, Lyxfällan. Men gud i himmelen, vilken stilig karl. Men vad fan, sluta glo nu, Marita. Hörru, du, får man lov att bjuda på en liten grångeluring kanske? Ja, men vad fan! Ni har alltså köpt 3487 såna här påsklämmor. Bara på sms-lån. Det är det värsta jag sett. Snurr du här med kläder? Ja, men ser du, de kan jag gärna ta med om det är så. Men vad fan håller du på med, kärring? Ja, men vi sparar ju en himla massa när vi handlar på Ullared. Ja, jädrar vad vi sparar. Jag trodde jag hade sett det mesta, men det här är det värsta jag sett. Okej, det enda som finns av värde, det är katten. Vad är det du säger nu? Ska jag sälja Rufus? Du är för fan inte klok! Du, kom hit, annars åker du på propp! Han var ju helt från vettet. Det finns massa saker som är mer värda än katten. Ja, det här är rena guldgruvan på svarta marknaden, Gunnel. Håll käften!